Det här var ju väldigt jämnt. Ja, det var det. Det var en grupp på 6 man som var med och kämpa. Det var ju det gick nästan. Du Ja, jag var lite sliten över mittfjäll där. Då så jag slet ganska mycket ner till Sjusjön. Fick jag god hjälp av Øyvind Monfjell, lagkamraten, som fick dra mig upp igen till T-gruppen. Så jag var med I finalen, men döde lite en kilometer för mål dessvärre. Jag var inte stark nog. Vad tänker du om vinnaren? Ja, han stark, han vant jo for 2 helger siden også, så da det god. Så hadde vi Anders som var med og dro hele veien inn, og nesten. Så det jo kjempebra. Det moro å se at han tilbake. Super, takk skal du ha. Hyggelig.